Hå och hej med Farbror Karl. Här sitter vi i Linköpings sportdansklubb igen och har lite julkalendersmys och där. Idag har vi snart hamnat mitt i vår julklappsserie och snart är det fredagsdans. Jag sitter här och svettas lite. Vänta, jag ska ta mig mössan bara. Ja, vad har vi annars att tänka på så här nära jul? Ja, man ska köpa julklappar och sånt där. Ett par dansskor kanske skulle vara något att investera i till vårens kurser och dansevenemang. Kanske kommer man ut och dansa till det här fräscha, hippa, nya dansbandet Sportdancers som vi alla känner och älskar ända in från, vad heter det som jag har, själen, ja just det. Så är det. Jo, men vi ska se först vad vi har att bjuda på när vi öppnar vårt paket här. Ja. Ska vi se. Det känns tungt idag. Det kanske det var ett hockeyspel som jag ärvt av min aggressive farbror. Kan det vara så? Nej. Vi ska känna. För det är sånt som man kan se väldigt ofta ute. Man dansar foxtrot och man dansar... Aj, aj, aj. Det bultar och det bankar. Bara du i mina tankar, sjöng han på själ. Och här hade vi ett riktigt roligt klipp till er, tyckte jag. Det här tyckte jag speciellt mycket om eftersom att jag är lite speciell. Tack så mycket och välkommen åter.